10 kvar. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger rätt i vägskär, hinder inne, grus. Höger 2 plus 60. Vänster 2 plus smalt 40. Vänster 5 över grön 30, höger 3 minus. Pass, vänster 4 nyper hårnål i vägskär, sten inner. 60. Höger 5 över krön 40. Vänster 5 nyper 3, 80. Vänster 5 över litet krön till höger 3, 40. Vänster 3 över sprätt, stolpe ytter. Till höger 3 minus. Vänster 3 runt lada, 180. Vänster 4 plus, över lyft, 50. Vänster 5, i höger 5, i vägskär hinder inner, 100. Vänster 5 minus 80. Vänster 4 plus, 40. Höger 3 minus, halvlång, 60. Vänster 3 öppnar över krön. Till höger 3 minus, 30. Höger 3 minus, sten inner, 40. Vänster 3 över krön, håll in 150. Höger 4 nyper 3, 40 halvlång. Vänster 4 över krön, halvlång 40. Vänster 4 minus 120. Höger 5 halvlång nyper 4, 60. Vänster 4 minus 40. Höger 5 minus, vänster 3 minus, öppnar och nyper, 40. Höger 5 till höger 3, 120. Vänster 4 förbi lada, 80. Vänster 5, 120. Höger 6, 50. Höger 3 öppnar förbi hus, 40. Höger 3 plus, till vänster 3 öppnar, 40. Pass, höger 5 nyper 2 plus, till vänster 3 minus, 80. Höger 2 hinder inner, 80. Höger 4, 60. Vänster 2 plus, halvlång, 150. Pass, höger 3 minus, vänster 2, 50. Höger 3 plus lång öppnar till krön i höger 4 minus, 60. Vänster 5 krön i höger 4, 40, höger 2 plus, vänster 3, 50. Pass, höger 2 i vägskär, 180. Höger 6, 180. Pass, vänster 2, 300. Höger 2 plus vid mötesskylt, 300. Höger 3 minus i vägskär, sten inner, 60. Höger 6 över krön, 50. Höger 5 minus öppnar över krön, 60. Vänster 6, 120. Vänster 5 över krön, 40. Höger 3, hinder inner. Till vänster 5 över krön, 30. Höger 3 plus. 30, vänster 2 plus, halvlång, till höger 3 över krön, håll in, 40, vänster 4 plus över krön, 50, höger 3 till pass, krön, vänster 2 plus, halvlång, höger 2 plus, 40,
Pass, höger 2, rus i vägskäret nu för 1. Sten inner. Höger 3, 100. Vänster 3 plus, öppnar över krön. Till vänster 3, 30. Vänster 4, halvlång över krön, 150. Höger 6 över krön, 30. Vänster 4 minus, 100. Varning, höger 2 plus lucka. Vänster 2 plus, halvlång över krön. Höger 3 minus, halvlång över krön. Till vänster 3 minus, 20, öppen höger 1. I vägskär, 300. Vänster 5 över krön, 250. Krön, mål 300. Ja. Yep.